Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Fischén, jag arbetar som naturfotograf och idag ska vi prata om Facebook för dina naturfotografier. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Du tittar som sagt på Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Fischén, jag arbetar som naturfotograf och idag skulle vi ju kolla närmare på, eller diskutera rättare sagt, Facebook för dina naturfotografier. Låt oss säga så här till en början. Det är ju faktiskt så att det allra största mediet som vi har idag, där vi kollar på varandras bilder och lägger upp bilder som amatörfotografer, det är ju sociala medier, det vill säga Facebook, Instagram och till viss del då även YouTube. Men om vi ska hårdra det, Facebook och Instagram är ju de absolut största. Så har man Pinterest och lite andra sådana där plattformar också. När det kommer till just räckvidd på Facebook, det vill säga hur många tittare som du når, så är det ju som sagt algoritmen som styr. Och i sin helhet så är det väl ingen egentligen mer än Facebook-anställda som vet exakt hur den här algoritmen beter sig. Men jag tycker ändå att jag har plockat på mig ganska mycket information genom att ha läst många artiklar kring det här och tittat på andra som är experter på social media, hur de här algoritmerna fungerar. Så jag tänkte göra en sammanställning här för att kanske hjälpa dig på traven att förstå varför du kanske inte får så mycket engagemang på dina poster som du vill. Eller att du känner att varför har inte den där personen sett mitt inlägg och så vidare och så vidare. Så vi kan ju börja med att det finns tre stycken olika möjligheter, fler säkert, men vi tar tre stycken olika möjligheter till att nå ut på Facebook. Den första är ju den vanligaste och den mest traditionella. Det är ju helt enkelt din personliga profil på Facebook. Och den andra grejen för att nå ut, den andra saken på Facebook ska jag säga, för att nå ut med dina bilder eller text eller video eller vad det nu är, det är ju att du har skapat en sida på Facebook, en företagssida, kanske en sida för om dig som naturfotograf. Och det tredje, det är då att du har en egen grupp eller är medlem i någon grupp och sådär och postar bilder i den gruppen. Så vi utgår ifrån de här tre stycken olika möjligheterna på Facebook. Lite längre fram här så ska jag ge dig mina bästa råd faktiskt när det kommer till just sociala medier och hur du kan nå ut till så många som möjligt med dina naturbilder. När det kommer specifikt till den här personliga profilen så styrs ju den som sagt av Facebooks algoritm. Man måste tänka på det att Facebook har flera syften såklart, men det har ett syfte och det är ju att man ska stanna kvar så länge som möjligt på Facebook. De vill ju att alla användare som är på Facebook i princip ska vara där dygnet runt, så de har ju väldigt mycket lockelser för, som ligger underbyggt i hela systemet som gör att vi just ska fastna i Facebook. Och dessutom att man får en liten dos av dopamin när man trycker på, eller när man ser att man får mycket likes, kommentarer eller delningar av sina inlägg. Det är det egentligen hela Facebook bygger på. Det är att man får den här tillfredsställelsen, den enkla tillfredsställelsen att andra personer ser vad jag gör eller tycker om det jag gör. Det är vad Facebook handlar om i grunden, och kommunikation givetvis. Men eftersom Facebook vill hålla kvar dig som besökare så länge som möjligt på Facebook, så vill ju de presentera så bra content, alltså så bra inlägg som möjligt för dig som de tror att du kommer att gilla att läsa. Och därför styrs ju algoritmen då genom exempelvis då likes,
kommentarer och delningar främst. Och det här, det blir lite krångligare, men om vi tänker att det första, du gör ett inlägg på Facebook, så vill säga en bild med lite text, då kommer Facebook skicka iväg den här inlägget till några av dina vänner, bara ett få antal, ser det som ett test, ett litet kluster av dina vänner, så här 20 stycken kanske, så skickas den det inlägget iväg till de här personerna som ett test för den här algoritmen och se, får den här inlägget några gilla-markeringar, får den några kommentarer, får den några delningar. Och hur länge kollar betraktaren också på bilden, klickar man upp bilden och så vidare. Och tycker då den här algoritmen att det här var ett inlägg som var populärt, då kommer den skickas vidare ytterligare till fler av dina vänner. Och så blir det en loop så här. Så ju, egentligen handlar det om, ju mer engagemang du får på en bild eller en text på Facebook, ju snabbare reaktioner du får på det inlägget, desto längre kommer räckvidden att bli. Du kommer helt enkelt nå fler av dina vänner. Så det bästa, om man vill nå så många som möjligt, det är ju att ha i sin vänlista så många som är sitter på Facebook så mycket som möjligt helt enkelt och gillar att trycka gilla, kommentera eller att dela bilden. Har du inte sådana i din vänlista eller att folk gör det åt dig, ja, då kan du också se att ditt inlägg blir mindre reaktioner på. Det är därför ibland man kan få så här 240 gilla och flera kommentarer på ett inlägg för ett specifikt inlägg om det har varit mycket aktivitet när inlägget har gjorts. Och är det inte så mycket aktivitet, det vill säga du har vänner som inte sitter jämt på Facebook och gillar och klickar så fort ett inlägg kommer in från dig, ja, då kanske du också ser att engagemanget och räckvidden dalar. Så det är därför vi ibland får 40 likes på en bild och ibland 100 likes och ibland 20 och ibland 5. Ja, du förstår här hur mycket algoritmen styr hur mycket engagemang du får på din bild. Och det betyder ju inte att din bild är sämre än någon annans eller att din bild på det sättet är dålig, utan det handlar om hur lång räckvidden blir i den här vänlistan som du har. Och det beror på hur engagerade dina vänner i din vänlista är. Så är man som mig då, professionell naturfotograf, jobbar så lite som möjligt faktiskt med sociala medier. Även om jag jobbar mycket med sociala medier, men jag lägger ju mer tid då på att skapa content, göra de här YouTube-videorna, resa, workshops, kurser och fotoresor och så vidare. Och hålla på med galleriet här ute. Jag lägger ju inte jättemycket tid på Facebook. Och jag har väl sådana vänner då kanske som inte sitter allt för mycket på Facebook. Då blir det att räckvidden stryps helt hur många man kan nå. Och det här, de här två andra sakerna på Facebook kommer in. Det vill säga företagssidan och gruppen. Så jag tänkte vi skulle gå in på det här om en liten stund bara. Jag ska säga det också att så fort du postar en länk eller liknande till någonstans utanför Facebook, då kommer du få ännu mindre räckvidd som algoritmen ser ut idag 2021. För att som Facebook helt enkelt vill att du ska stanna kvar på Facebook, så gillar den ju hellre att bilder, video och content läggs upp direkt på Facebook, så att man inte försvinner från den här plattformen. Helt naturligt som företag att Facebook gör så, för man vill ju inte att trafiken ska gå via Facebook och sen iväg någon annanstans. Så därför är det bästa du kan göra för räckvidd, det är att posta direkt på Facebook och lägga till eller video eller text eller vad du vill göra. Men länkar, ja, då kommer du direkt bli straffad. Men då kommer vi istället till det här med företagssida. Hur fungerar en företagssida då? Alla kan göra en sida på sin Facebook
Och den anknyter då till din Facebook-profil, men den kan heta något helt annat. Jag har exempelvis Niklas Fischén Fröst av Naturfoto. Det är ju mitt primära sida för min fotografering och företagets resor. Sen har jag också såklart min personliga profil. Men vad gäller de här sidorna då, så har ju Facebook 2021 strypt ännu mera av den organiska räckvidden på dina inlägg. Så har du en sida idag så är du nästan tvungen, oavsett om du har 500 följare eller 50 000 följare, så är du nästan tvungen att betala för att synas, helt enkelt. Det är då du ser att det är ett sponsrat inlägg. Så du ger alltså Facebook pengar för att kunna synas. Det är därför många där ute nu idag menar att Facebook har blivit ett pay-to-play plattform. Det vill säga då att du måste helt enkelt betala för att synas. Så det blir som en annonsmarknad på det här sättet. Det är därför du ibland kan se fotografer eller organisationer eller företag eller så som har en personlig profil också, där de får väldigt lite uppmärksamhet eller engagemang, ska jag säga, väldigt lite engagemang på ett inlägg, medan det kan bli väldigt stort engagemang på en sida. Ofta handlar det då, eller det handlar om att man har betalat för att synas, och så är väl Facebook idag, antar jag. Så då kommer vi ju helt enkelt till det tredje sättet nu att nå ut med sina bilder, och det är ju att posta bilder i en grupp som du är medlem i. Och det här är väl det allra effektivaste sättet idag att få dina bilder visade för så många personer som möjligt. Facebook gillar ju det här med grupper, det prioriterar grupper i nyhetsflödena. Så därför så hitta en bra grupp där du kan posta dina naturbilder och texter och video och så. Så kommer du att nå många fler än vad du kanske gör med din personliga profil, om du nu inte har väldigt mycket vänner som sitter mycket på Facebook. Många av mina vänner, som sagt, de gör inte det. De är ute och fotograferar för det mesta. Men det finns en jättebra grupp om du vill gå med i den. Det heter Mötesplatsen för naturfotografer, och den har väl någonstans där 3200 medlemmar idag. Det är jag som har skapat den gruppen på Facebook, och där postar vi bilder, kommenterar och gillar och visar engagemang. Den här gruppen, Mötesplatsen för naturfotografer, kan vem som helst bli medlem i, och då kan du posta dina bilder i den här gruppen om du känner att Facebooks algoritmer stryper räckvidden på dina inlägg på din personliga profil. Så jag lämnar en länk här uppe, eller kanske här nere i kommentarsfältet, du får kolla själv, till den här gruppen, Mötesplatsen för naturfotografer. Gå in och bli medlem där, det tycker jag, det är helt gratis. Nu har vi då kommit fram till slutet av den här videon, men jag tänkte att jag först skulle ge dig de här råden kring vad du ska tänka på när du vill nå ut så bra som möjligt på sociala medier. Det första du bör tänka på, det är att du inte bara postar på ett ställe. Inte bara på ett ställe på själva sociala plattformen. Jag menar, om du vill nu nå ut med dina bilder på bästa sätt, så har du din personliga profil. Du kan betala på en företagssida för att nå ut med dina bilder om du vill göra det. Eller du kan gå med i grupper. Så alla de här tre sakerna tillsammans gör ju att du får mer räckvidd på dina inlägg. Och sen, satsa inte alla kort nu på ett och samma sociala medier, utan gå med i Facebook och Instagram och Pinterest och de här du kan, där du kan nå fler personer, för att satsa bara på en social plattform. Om du är seriös med din naturfotografering, då skjuter du dig själv lite i foten faktiskt. Och vi vill ju också inte bara styras av de här algoritmerna, för algoritmerna finns ju i Instagram, i YouTube, i Pinterest, i all social media. Så du kontrollerar ju aldrig ditt eget material, du kontrollerar aldrig vad andra folk kommer att se av dina inlägg.
Och därför skulle jag anbefalla att är du seriös med din naturfotografering, skapa en hemsida. En hemsida med dina bilder, information, nyheter och så vidare som alla kan gå in och kika på. Du vet det, att går någon in och tittar, lägger du upp någonting och någon går in och tittar, då ser de det inlägget. Du styr helt över ditt material på en hemsida, till skillnad från sociala medier, då ditt innehåll styrs av algoritmer. Så det är mitt bästa råd. Gör en hemsida, och du kanske inte får jättemånga besökare på den hemsidan, men det gör ingenting, för det är både ditt CV på nätet och någonstans där du vet att går någon in och kollar på din hemsida, då vet du att de kommer se det materialet som du lägger ut. Så det är mitt absolut bästa råd om du är seriös med din naturfotografering 2021. Pju, mycket om sociala medier och Facebook. Jag hoppas att du har snappat upp lite här, och även om det inte var heltäckande så hoppas jag att du har fått en liten bättre förståelse i alla fall hur Facebook och andra sociala plattformar fungerar med de här olika algoritmerna. Missa nu inte på tisdag, då är det dags för ett nytt tisdagsavsnitt. Ni får hänga med mig ute i fält och fotografera något. Jag har inte bestämt än vad det blir, men jag lovar att det blir något bra. Ha det nu bra där hemma. Ta hand om er, så hörs vi. Hej då! I've been searching. Follow every step, every road, every single trace.